OF Offshore Race presenteras av Avantime, marknadskommunikation och strategisk IT. Bilia Group, BMW i Stockholm och Göteborg. Screen9, videolösningar för internet. Och Helly Hansen. Den stora nyheten för i år är ju just Inshore Race som startar på lördag. Där båtarna bara, det gänget då, 45 båtar är anmälda, som ska segla från Stockholm och bara till Sandhamn. Så det blir inte någon utomskärssegling för deras del. Och det är nytt för i år. Rullar allt på som det ska hittills? Det verkar väldigt lugnt och trivsamt i hamnen. Det ska vara lugnt och trivsamt i hamnen. Precis så ska det vara. Och det jag märker ju det också som ansvarig, att det märks att alla har varit med en gång förut. Så vi gör det ju liksom inte för första gången längre. Det var ju så förra året. Och då sprang väl många mera på tå än nu. Utan nu har vi lite rutin även på att starta in i Stockholm. Så att det känns tryggt och bra. När kan tävlingsledningen med flera andas ut? Det kan vi göra när sista båt har gått i mål. Och det blir kanske inte förrän på torsdag i nästa vecka. Vi räknar med och hoppas att alla ska hinna in till prisutdelningen som är på onsdag. Men det finns ju stor risk, som vädersituationen ser ut, att de kanske inte gör det de minsta.